glöm det. Hallå, hallå. Nu stoppar vi samman för vi flaggar. Jag känner mig ganska samlad. Mycket snö och is och sånt där så det blev inte av. Vi har alltså, en som är på väg ner. Ja, det är två stycken. Det är Peter och Kulle som är ja. Hörrni, vi är flera flygklubbar som har kommit hit idag. Det händer. Vi har då lite gäster. Vi hälsar våra gäster speciellt välkomna. Det är från Kungsängen. Kocker där. Vallentuna ställde inte upp. Jo, de visste. LFC. Ja, LFC. Ja, men inte... Vi är nog alldeles borsen. Ja, jag försöker inte ens en gång. Borse var den som gällde. Det gör inget. På Sobors stad, kommer inte han? Eller Christer Sjöberg. Skitsamma. Sen har vi Jakob. Jakob är här som privatperson, men det är uteslutet att ni kan ställa alla frågor ni vill om. Har du något att sälja med bilen, eller? Nej. The business in a 40-foot-trailer. Jakob han tycker att ni är så tunnhåriga allihopa. Om du börjar med den så delar han ut lite skydd här. Kom ihåg vem som kallar dig för White Nigger, bara så att minst. Ja, precis. Innebär inget. Nej, precis. Nej, precis. Vi kan ut och representera alltså. Nej, du delar ut. Du ska gå fram. Tack snälla. Tack snälla farbror. Måste man ju byta då. Vi har sändarbord där, frekvensfemmor. Och som jag sa tidigare, vi tror inte på 2,4 här, så det är uteslutet. Du har just den här dödenupplevelsen. Du vet inte om den. Nej, det är bra. Men det, där har vi det. Så att man har sändan där och tar sin klämma. Sen tänkte jag fråga, det får ni bestämma själva hur många ni vill vara samtidigt i luften. Vad ni tycker är lämpligt. Tobbo är vi på kaffet där. Jaha, okej. Två. Lite, så det. Två. Det är inga problem. Det är där borta får vi åka spara lite till. Alltså, nej, utan, vårt område är bort. Vi sparar lite alen, till flygning. Jag tog bara med en skiva. Det är det vi har. Simon. Ja, lite föreskrifter vad vi har står där. Annars är...
Här drar vi bäst! Har du däckskriker? Prova att landa, nej, vi har några klappkörningar, vart säger du? Det är fullt klapp. Landar! Ja, jag får nästan trycka ner den, men jag ska inte ha så mycket fart med den. Man flyger mycket längre än vad man tror, det är det som är problemet. Oh, man.